årets julklapp, ett internetabonnemang. Från ensamma nördar framför datorn till världsstjärnor på de stora scenerna. Hur blev det så? Det här det är historien om popmusiken och tekniken som satt Sverige på kartan. Samma år som Basshunter exploderar, då sitter en annan kille med samma musikprogram i en annan del av Sverige. Som Timberman lägger han en kväll upp en låtskiss på ett studioforum i hopp om lite respons. 2 veckor senare kommer det äntligen ett svar, fast det är Timberman själv. Hallå, är det verkligen ingen som tycker något om det här? Men för att ta sig ut i världen, då behöver Spotify och streamingen sin egen fixstjärna. Och han finns faktiskt på promenadavstånd från Spotifys första kontor. Det har blivit dags att återvända till vår vän Timberman. I'm Tim Berg and we're relaxing here in my apartment in Stockholm. I'm just going to tell you a little bit about how everything is going. Ja, Timberman, han heter egentligen Tim Bergling, kallar sig ibland Tim Berg, men allt som oftast för Avicii. Och han fortsätter sitta i sin etta framför Fruity Loops, ganska nöjd med att få ut låtar på bloggar och MySpace. Tills den dagen han får ett Facebook-meddelande som ska ändra på det mesta. Ja, han sa, ska vi ses för en kaffe, skulle vilja hjälpa dig med din musik, ser mycket potential och lite sådär. Så tänkte jag, vad är det här för person, tänkte jag då först. Så jag vågade inte ens gå själv, så jag tog med en polare till mötet faktiskt. Jo, den som skrivit det är Arash Pournouri, mer känd som Ash. Han har drivit houseklubb på Café Opera och letar nu efter någon att göra musik med. Han vet framförallt inte vad blygsamma ambitioner är. Hans ambitionsnivå när vi träffades var att han ville lära sig DJ för att spela på några hemmafester för några polare och liksom, han ville göra musik för att kunna få uttryck för sin kreativitet. Men Ash, han har ställt siktet betydligt högre än att hålla i någon DJ-kurs. Första mötet vi träffades så sa han så vi ska göra det större än den här killen typ, på mindre än ett år och ditten och datten. Och jag är ganska så här, vad ska man säga, reserverad och ganska så här, speciellt då blyg och Arch och totala motsatsen, så han är ju verkligen bara nej, vi ska ta över världen, vi ska göra sådär, så att redan första mötet så var det sån vibe. Ash hade ett självförtroende som jag inte varit med om varken före eller efter. Han tänkte som de största människorna i världen, för han trodde verkligen på Avicii som världens största artist. Och i kombination med Tims fantastiska musikaliska melodigeni så gifter de här ihop sig på ett otroligt bra sätt. Men för att lära sig DJa, då gör Avicii en första övningsspelning. Så långt ifrån världsherravälde man bara kan komma. Tims första spelning var på och det tror inte ens de vet, men det var på Karlssons skolas 9:e klassbal. Det var ju bara DJ-gig som jag hade fixat för att det verkligen skulle vara så här. Det finns inga förväntningar. Här kan du testa utan att det kan hända något. Och det var så vi satte igång. Det var så vi började hela resan. Ja, det kan tyckas som en lång väg från skolbal till housefestival. Men på kort tid lyckas Ash och Tim bygga Avicii ett större och större följe. Låt för låt, inte minst på sociala medier. Helt plötsligt hade vi våra egna kanaler genom sociala medier där vi kunde kommunicera direkt med vår målgrupp. Och kände att jag fick så himla bra kontakt med fansen på det sättet. Och snart kommer också idén till låten som ska ta allt till nästa nivå. Det var en hook. Tim hade suttit i studion och experimenterat med den. Och så skrek han bara så här kom in, måste lyssna på det här. Och så kom jag in och det var liksom direkt, det här är riktigt stort. Liksom, den här hooken har extrem potential.
Men för att låten som än så länge bor i det där holländska datorprogrammet ska leva ut sin fulla potential, ja, då behöver den hämta lite hjälp från forntiden. Eller i alla fall 1963. Sometimes I get a good feeling, yeah. Ja, Etta James sång och Tim Berglings hook gifter sig direkt, trots att det skiljer nästan 50 år dem emellan. Och medan Tim fokuserar på musiken så tar Ash på sig rollen som projektets kaxige säljare. Nu har de låten som ska ta över världen. Levels var en sån låt som fick reaktioner direkt. Det var liksom från första gången den spelades. Och då vet man ju liksom vad den har för potential. Och då var det ju bara att lägga upp planen för att den skulle få alla förutsättningar för att slå. Ni måste fatta en grej. När Levels släpps, alltså det kommer bli värsta grejen. Det finns ingen annan utväg än att det blir värsta grejen med det upplägget jag har lagt. Förstår du? Musikindustrin är extremt tuff. Och jag ser det när jag ser mig själv, så ser jag ju liksom att man är tvungen att vara cutthroat. För det är alla om man ska fram. Och det är verkligen så här, man kan inte acceptera några misstag. Och man kan inte visa någon slags svaghet. Det är nästan krig liksom hela tiden. Allting måste stå så här. Ja, trots att det på pappret bara är en hittig låt med en lovande 21-åring som möter världens största skivbolag, så tänker Ash och Tim inte låta sig bli överkörda. Nej, ska det bli någon deal, ja då är det på deras villkor. Och sen ringer han upp mig och säger så här: ja, nu är det så att Virgin har lämnat ett bud. Ja, men vad är det då, så? Ja, det är 500 000 euro. När jag sitter och säger vad jag vill ha, så är det ju för att vi är övertygade. En låt, vilket alltså, funkade den så här, förlora 5 miljoner kronor. Ja, okej, så bara la på luren och bara sa så här: fan, jävla inte klokt. Ni behöver inte ta det. Och det körde jag med flit. Jag visste att de skulle vilja ha det så mycket. Men... Ja, aldrig har någon betalt så mycket för en enda låt. Per, han tvingas ringa runt till Europas Universal-chefer för att få hjälp med finansieringen. Och till slut sa jag så här: okej, vi kör. Det skakas hand och alla är nöjda. Eller? Sen i efterhand visade det att han lurade mig, Ash. Och det var inte något annat bud som var så mycket pengar. Jag visste vad jag skulle kunna få globalt, men hade inte budet. Och då sa jag så här: men det är det här som är budet. Jag konfronterade honom efter det och då sa han så här: men det är så man gör affärer. Nej, sa jag, det är inte så man gör affärer. Du kanske tycker det och tror så, men... Och jag menar, man ska inte tycka synd om Universal. De har tjänat så fan på den låten. Så att... det är all good. Idag efteråt så är det ganska coolt. Men då i den här situationen där jag i princip satt min karriär på spel för det här. Och, men vi släppte den. Och sen så, vi tjänade in de där pengarna på 6 veckor. Ja, med Levels i bagaget blir Avicii huvudnamnet på varenda dansmusikfestival som finns. Avicii is the headliner of the main stage. He's coming up right now. Och när han ska spela på den största och viktigaste scenen av dem alla, Ultra Music Festival i Miami, ja då har Avicii med sig en liten gästartist. Are you ready for Avicii? Nej, men att hon kom upp dit och liksom kom till, vad ska man säga, middleman. Eller liksom min värld, mina fans. Ja, här är Tim Bergling, 22 år ung. 4 år tidigare spelade han för högstadieelever. Nu står han på scen med en av de största popikonerna genom tiderna. Ja, det här säger såklart mycket om Aviciis resa, men kanske ännu mer om housemusikens förvandling.
Från subkultur till pop. Eller förlåt, nu för tiden kallar vi tydligen housemusiken för EDM, Electronic Dance Music. Ja, kalla den vad du vill. Vi kan i alla fall konstatera att diskjockeyn slutat vara en anonym figur bakom en mixer. Alltså den bästa känslan är när folk sjunger med i någon av dina låtar. Vilket är jävligt konstigt för att det är ju någon annan, det är ju inte jag som sjunger. Alla kan texten, men ingen vet vem som sjunger. Så vem är det då egentligen? Jag tar bort den här tofsen för den var lite... Jag heter Noni Bao och jag är med på något som heter I Could Be The One som går så här. Do you think about me when the crowd is gone? It used to be so easy you and me. Typ så. Ja, här har vi henne alltså, Noni Bao, eller Jonna-Li Parmenius som hon egentligen heter. Idag är hon en av våra absolut mest framgångsrika hitmakare. Men där och då har Noni Bao tröttnat på att hennes egna artistkarriär inte vill ta fart och istället börjat göra musik åt andra. Men då stöter hon på ett annat problem. Du har för konstig röst. Och du borde ta in en demosångerska som sjunger in dina låtar. För att din röst sticker ut för mycket och är för konstig sådär. Men en annorlunda röst, det är knappast ett hinder för Avicii. Han skickar ett beat och Noni Bao och hennes team, de lägger på text och melodi. Do you think about me when you're all alone? The things we used to do and used to be. Ja, vi skickade in det tillbaka till honom och sen så tog det väl typ ett år eller någonting innan jag hörde något om den här låten. Så jag hade liksom inte glömt bort den. Ja, och så går livet vidare. Medan Avicii flänger kors och tvärs över världen kämpar Noni Bao på i studion. Och nästa gång hon får höra om låten, då har den gått raka vägen in på första plats på Englandslistan. Men det var otroligt stort. Alltså man har suttit så många år och hållit på och harvat i den här källan med olika låtar som inte har blivit någonting av. För man skriver ju så otroligt många låtar och det är så få som ändå folk överhuvudtaget hör. Så det kändes ju otroligt stort. Ja, det här var första stora listettan både för Avicii och Noni Bao. Men Avicii har faktiskt ännu större grejer på gång. Och när det är dags för nästa steg, då gräver Tim och Ash i en musikalisk mylla som ingen DJ vågat närma sig sedan Rednecks dagar. Hög tid att utmana dansmusikens oskrivna regler på riktigt. Vi hade lyssnat väldigt mycket på Lumineers, Of Monsters and Men. Att det blev ganska organiskt att vi fick den inspirationen i musiken. Och det var 40 låtar kanske. 40 låtar som vi hade kommit ner till. Vi var 80 låtar från början till det albumet, True-albumet. Tog ner till 40 och satt och valde mellan olika låtar. Ja, nu tänker alltså Avicii släppa ett helt album, precis som riktiga popartister. Och med tanke på hur bra det gick för Levels har Ash inte direkt blivit mindre kaxig vid förhandlingsbordet. Jag kände ju att det här var liksom poplåtar i absoluta världsklass. Det här det är inget snack. Och vi hade flera av dem. Vi tyckte albumet var fullt av hits. Och det var med den övertygelsen vi gick in i förhandlingarna. Som var också ett gigantiskt förskott. Om ni ska ha de här pengarna, då måste ni ju ha 5 levels. Jag bara, levels, det är ingenting mot vad det här är. Du är dum i huvudet. Alltså, jag sa, hur ska jag få igenom det här? Men det var min chefschef som hette Max Hall då, som vi åkte till London, jag och Ash. Han bara så här, vi kör. Och när det så blivit dags att ge ett smakprov på det nya svindyra materialet, då har vi återigen hamnat på Ultrafestivalen i Miami. Last year when Madonna introed Avicii on the main stage and he absolutely killed it. Now he is back and rumor has it he's set to premiere his brand new album. Ja, det låter som att succén är given redan innan Avicii ens gått upp på scen. Men riktigt så enkelt ska vi såklart inte ha det. Tim kommer på scenen och så kör han igång, spelar han 45 minuter av sina vanliga hits och så bara blir det alldeles tyst. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. Helt plötsligt står det bara
en svart kille i basker och sjunger en countrylåt som heter Wake Me Up. De som stod bredvid mig, de var ju så här, vad händer nu? Alltså det är typ, alltså jag vet inte, det är typ riktiga instrument på scenen. Alltså det var ju en chock för folk. Folk buade, visslade, gick därifrån. Och jag stod där uppe och tittade ner på det här och bara så, varför? Alltså den scenen, Ultra, hade varit likadan i alla år. Liksom, det hade varit samma grej. DJ efter DJ. Liksom, det är ett DJ-set varenda gång. Och vi visste att vi skulle provocera. Sen visste inte hur mycket vi skulle provocera. Men det liksom, folk buade och liksom gick. Och så, som vanligt läste vi alla kommentarer. Det var inte särskilt positivt. Hela internet, Facebook var ju nedlusat med bara kommentarer. Vad har du gjort? Jag kommer ihåg att jag messade Ash direkt efter den spelningen. Och så skrev jag liksom, fan, sorry att det gick så här med spelningen. Så fick jag svar direkt från Ash och skrev man bara, vänta bara. Hånade och utbuade. Baksmällan är total. Och nu är det många nervösa höjdare som ringer Ash med samma fråga. Vad har vi gjort egentligen? Och så jäkla orolig och bara typ i princip att hans karriär var över, för att de hade verkligen behövt ringa upp i ledet för att få godkänt liksom, och satsa så mycket på oss. Och jag bara, vad fan ska vi göra? Jag bara, om en vecka kommer du få se. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself. När Avicii sen lägger upp en mix med sina nya låtar i rätt versioner, ja, då vänder opinionen snabbt. Från liksom 95% hat till tvärtom, 95% bara alla älskar. Det förändrade ju dansmusik, verkligen. Så att jag är så glad att han vågade gå upp på scenen och gjorde den grejen. Ja, snacka om vändning. Aviciis album går från utbuat till unisont hyllat över hela världen. Avicii korsar genre och generationsgränser med sin musik. Han når till och med hela vägen in i Vita huset. Some of us dance and sing to ABBA and Avicii. Men när det kommer till det nya sättet att konsumera musik, ja, då är Avicii ändå tveklöst nummer 1. Och verkligen inte bara i Sverige. Nej, i över ett år innehar Wake Me Up titeln som världens mest strömmade låt. Och den streamas dessutom från en svensk plattform. Han var den första stora artisten på streaming i världen. Spotify och Avicii växte upp tillsammans, kan man säga. Ja, hur vi lyssnar, det förändras ständigt. Men popmelodier, de varar för alltid. Ja, det blev inte minst uppenbart när det som ingen trodde kunde hända faktiskt hände. Ja. Nice. Artisten och producenten Tim Avicii Bergling är död. Han blev 28 år. We make this light for Avicii. Ja, det var en mardröm, en chock när jag fick höra det. En tyst minut för Avicii, för Tim Bergling. Since news of his death broke today, condolences from his peers in the music industry just keep coming in. Funk legend Nile Rodgers, Madonna, Calvin Harris, he worked with them all, and it really does show how many genres he touched and how prolific he was. He was one of a kind, producing the beat of a generation. Alltså jag vet ju vad han betyder för mig. Men det är också så fint att han berörde så många som inte kände honom alls. Ja, han var makalös på de här
ett melodiskt geni. Som, ja... Vad som egentligen rörde sig innanför den där kepsen, det kommer vi aldrig få veta. Men som avrundning för det här avsnittet så ska vi inte landa i någon gigantisk dansfestival. Nej, istället har vi hamnat här, i holländska staden Utrecht. Här har man nämligen hyllat Avicii på ett eget vis. Ja, nog är det lite svindlande att höra musik från Tim Berglings laptop framföras på ett instrument från 1600-talet. Music is amazing. If the song is good, written well, it can not only live on the radio, but it can also be played on piano, it can be played on harp or on a carillon.